Yep. Fem, fyra, tre, två, ett, kör! 150. Bro och vänster 5 minus till höger 5 minus. Varningsten inner. Och varning 50 och kort höger 1 i vägskäl. Sten ytter. Kort höger 1. Sten ytter. 80. Höll vänster över litet. Krön 50 och höger 1 i vägskäl. 40. Då är vi här. Och vänster 4 plus 50. Och litet krön 50 och vänster 5 minus 40 och kort höger 4 plus den inner och ja. Vänster 4 minus 60. Krön 60 och vänster 4 40 och vänster höger 4 nyper. Sten ytter 60 och varning litet krön till sen höger 2 plus den inner. Sen höger 2 plus den inner. Till vänster 5 minus 50 och vänster 3 plus öppna och nyper något 80. Litet krön i vänster 5 minus 120 och vänster 4 minus. Den har vi här, vänster 4 minus 100. Och öppen horn och höger till vänster 4 minus. Nyper till höger 2. Så här, vänster. Vänster 4 minus, nyper till höger 2 och smalt. Och öppen vänster 1, nyper, sten ytter. Då är vi här. Till höger 2, smalt, förbi vägskäl. 30 och vänster 5 minus. 40 och kort vänster 5, till höger 3, smalt 60. Vänster 4 öppnar över krön, till vänster 4 plus, sten inner. Upp 50 och varning, höger 2 plus över krön, sten ytter. Vänster 5, 60 och vänster 5 minus nyper till sen höger 3 minus 40. Sen höger 3 minus. Och vänster 5 plus över litet krön 450. Och kort höger 1 här borta. Kort höger 1, 100. Och vänster 5 över krön 120. Litet krön, varning osynlig höger 1 minus i vägskäl. Osynlig höger 1 minus här. 50. Bra där. Höger 4 60 och vänster 4 plus som nyper 80. Vänster 5 över litet krön. 60 och litet krön i höger 5, 50 och varning vänster 4 nyper minus till höger 3 plus förbi lada, öppna lång. Höger 3 plus förbi lada, öppna lång. 300. Kort vänster 6, varning 60 och vänster 3 minus. Och kort vänster 6, varning 60 och vänster 3 minus. Till 60. Och sen höger 3 minus, varningsten inner, nyper över krön, dike ytter. Åh jävlar. 50 och vänster 4 minus här, 80 och höger 2 plus till vänster 3 plus över litet krön. Öppnar halvlång 250. Och vänster 1 i vägskäl här borta. 850, så nu får de med farten ut. Ja. Bra där Lukas. Snyggt. Så har vi ett lyft och 400. Då har vi här. Och kanske är det längre fram sen. Här är nog lyftet och 400. Och dubbelvarning, litet krön 100 och fartdämpare, håll höger. 100. Till höger 3 minus. Till vänster 4 plus, öppna lång över krön 120.
Och sen vänster 4 minus i krön till höger 5 minus. Varning till vänster 1. Till vänster 1 här. Bra nu. 300. Höger 4 plus över krön. 30. Och höger 4 plus 40. Vänster 5. Till höger 5 minus, kort vänster 6 och höger 5 nyper minus över krön. Varning till vänster 3 plus 30 och höger 4 minus, sten inne 60 och höger 6 80 och vänster 5 minus 40. Vänster 4 plus till höger 5 minus, varningsten inner 50, kort vänster 6. Kort vänster 6 här och vänster 5 till höger 5, Kings 150 och varning vänster 5 minus förbi hus, lucka. Vänster 5 minus förbi hus, lucka till öppen höger 1 här nere. Till vänster 6 och Kings 150. Vänster 4 plus till höger 4, här är Kings här. Här är vänster 4 plus till höger 4, varning nyper minus till vänster 4 minus. Vänster 4 minus här. Och mål i höger 3 plus. Det är varnat här. Bra där. Ja, i alla fall försök. Det går inte att göra mer. Så är det bara. Ja, men vad kul. Fan, ett tag var det. Ja, det var det. En spegel igen fällde. Vi tog den där 20.